Ningún ni duele. Listo. ¿Va? Ya Yo hopas ningún. Yo hopas de león. Yo hopas de. Yo hopas ningún. Yo hopas de. Ingon ni do le. Oh, jag visste inte att de ingon ni do. För blir det bra fin då eller? Om den ingon då. Eller blir det dålig fin? Det ser rolig ut. Det ser ut som en hund. En söt valp eller? Det ser ut som en hund, pappa. Mm. Varför ser du som en hund? För? Ja. Varför ser du som en hund? Jag har valt det. Har du valt hunden? Mm. Kan man välja det eller? Finns det andra djur också eller? Mm. En hund. Eller? Har du någon kontakt med Lasse Berne? La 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 valpen. Men det är angående båtar eller? Ja, båtar. Måste finnas med bilder. Ja, just det. Vad finns inte med bilder för? Jag tror det finns med bilder. Tror jag att det finns med bilder. Nej, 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 nej. Jag kanske skulle...